Ja, hörni, nu ska vi ringa norrut och till Gävleborgs län och närmare bestämt Ljusdal. Nu kör vi. Hej Anna-Lena! Hej, hej! Kul att se dig. Ja, detsamma, detsamma. Har det varit svårt att hålla hemlisen? Nej, ja, det har det, både och. Ja. Jag ska gå dit. Ja, vad härligt. Du, det är någon som vill prata med dig. Hej. Tjena Lars. Har du någon som helst aning om vem jag är? Nej. Jag vet vem du är. Jag vet att, du har varit på Rhodos. På en postkodresa. Där var jag med. Just ja. Ja. Du är ju en turgubbe, för det är ju så här. Du är en av våra vinnare den här veckan. Och du vann ju också vår postkodresa. Du fick åka med på den här resan. Ja. Hur upplevde du resan? Jo, jättebra. Jättekul. Ja. Men du Lars, det fanns ju aktiviteter att välja på Rhodos. Jag hade körsång och Rickard hade träning och sådär. Hur var det nu? Tränar du med Rickard hela tiden eller hur var det? Naturligtvis. Naturligtvis, ja. Och vet du, det har vi ju faktiskt en bild på. Ja, men där ser man hur ni står och håller om varandra. Lars, idag är det så här att man vinner 30 518 kronor per lott. Och du har en lott, så det är det du vinner. Stort grattis. Tackar. Tack så mycket. Ja, men tack själv. Tack för att du är med i Påsklotteriet. Och ha det så kul med pengarna. Tackar. Hej då. Hej då, ha det bra. Hej Margareta, kul att se dig. Hej, detsamma. Minns du varför du gick med i lotteriet en gång i tiden? Ja, jag vill ju ha chansen för att vinna. Det är ju alltid spännande. Så går det ju till en bra sak, tycker jag. Vem har du med dig där i rummet? Nej, jag har min dotter med mig här idag. Nej, men hej dottern. Hej, vad heter du? Anna heter jag. Hej Anna. Du, Margareta, nu är det så här att du har två lotter hos oss. Och idag vinner man drygt 30 500 kronor per lotto. Så hur mycket har du vunnit då, tror du? 60 000 kanske då. Ja, eller? 61 000 36 kronor har du vunnit, Margareta. Jättehärligt. Ha det så kul med pengarna. Tack så mycket. Ja, tack själva. Hej då med er. Ha det så bra, båda två. Hej då. Ja. Och som vanligt när det är lördag och guldvinst, då är det ju en granne som vinner bilen. En Volvo V60 B3 värd 393 800 kronor. Och tyvärr fick vi inte tag på vår bilvinnare den här gången, men han ska ju såklart få sin bil ändå. Hallå på er, Julia och Liselott. Och vem är det lilla underbara barnet då? Eje då. Ja, ah, vilket fint namn. Härligt. Hörrni, har ni någon aning om varför jag ringer då? Nej, jag är lite fundersam nu. Jo, det är nämligen så här. Ni är två av våra vinnare i guldvinsten den här veckan. Va? Nej. Jaha. När gick ni med i Påsklotteriet? Har ni någon koll på det? Ja, alldeles nyss. I maj. Nej, vad säger du? Ni gick med maj och vinner i juni. Det är ju galet. Otroligt. Ja, ni båda har ju varsin lott och idag vinner man 30 518 kronor per lott. Stort nej, men gud. Tack så mycket. Ja, visst är det roligt. Det är skitkul. Stort grattis till vinsten och tack för att ni är med på Påsklotteriet. Tack så mycket. Hej då. Hej.